Railers Play är på besök hos Trafikverket i Solna utanför Stockholm. Och här ska vi träffa generaldirektör Roberto Majorana. Och vi ska prata om det här med totalförsvar. För det är nämligen så att sen vi gick med i NATO så har Trafikverket fått en central roll när det gäller just totalförsvaret. Det är nämligen så att NATO har satt upp 7 grundkrav för robusthet då. Och ett av de där kraven handlar om våra vägnät och transportnät militärt. Och frågan är då om Sverige uppfyller de här kraven med tanke på hur mycket kritik våra vägnät och tågnät får utstå. Roberto Majorana, trevligt att träffa dig och tack för att vi får komma hit till Trafikverket idag. Ja, och tack så jättemycket för att ni kommer hit och genomför den här intervjun. Tack. Du, för de som inte vet vem du är, vem är du? Ja, Roberto Majorana, jag är generaldirektör för Trafikverket sedan egentligen mars 2022. Dessförinnan har jag jobbat på Trafikverket i en annan roll och långt innan det så har jag lagt lång tid av mitt yrkesliv inom flyget där jag hade olika befattningar på SAS. Mm. Alltså, du tillträdde som du sa förra året då, eller 2022, förlåt mig. Och man kan väl säga att du är den första generaldirektör på Trafikverket på mycket länge som får tänka på totalförsvar som vi ska prata om idag i skarpt läge egentligen. Inte bara något man pratar om utan något man verkligen genomför. Med tanke på säkerhetsläget. Det stämmer och det har ju skett så mycket bara under den här tiden sedan jag tillträdde. Naturligtvis var det här en fråga som hade påbörjats tidigare men det har skett väldigt mycket under de här åren. Mm. Hur känns det att liksom det är på något sätt i skarpt läge nu? Ja, men jag tycker att det känns väldigt viktigt att få leda Trafikverket under den här tiden. Det är en tid då man satsar av historiska mått på infrastruktur och det är en tid då vi ska rusta vägar och järnvägar samtidigt som vi då bidrar till att bygga ett starkt totalförsvar. Och det gör vi genom våra investeringar och vi gör det genom att förbättra infrastrukturen för att man ska kunna ta sig fram smidigt, grönt och tryggt som vi använder. Och det är, jag tycker att det känns väldigt viktigt att få vara med i den här utvecklingen. Mm. Och ni är ju också en beredskapsmyndighet. Ja, men vad innebär det? Ja, men vi är en sektorsansvarig beredskapsmyndighet för sektorn eller beredskapssektorn transporter. Och i den sektorn så ingår förutom Trafikverket även Transportstyrelsen, Luftfartsverket och Sjöfartsverket. Och här leder vi arbetet för att stärka vår förmåga när det kommer till transporter. Och vi ska kunna upprätthålla en framkomlighet och goda transporter oavsett tillstånd i landet. Och det här är ett arbete som har utvecklats väldigt mycket sedan, jag skulle säga, hösten 2022 då man tog beslut om att införa de här beredskapssektorerna där Trafikverket då är en av idag 12 sektorer, eller Trafikverket leder en av 12 sektorer. Så om det blir krig så är uppgift att se till så att våra vägar och spårsystem är farbara så att säga då? Ja, och det ska de ju göra. Det ska vi klara så långt det bara går. Och fram till ett krigsutbrott eller en svår situation som ett krig så ska vi hela tiden fokusera på att rusta upp våra vägar. Vi ska se till att de håller så god standard som möjligt och det är ju ett arbete som vi har stort fokus på just nu. Och som anställd på Trafikverket så kan det bli så att man blir krigsplacerad också. Hur förbereder man personalen på det och att få det att funka? Nej, men man blir krigsplacerad. Ja. Det pågår just nu ett arbete där vi krigsplacerar uppemot 7-8 000 av våra medarbetare. Och det är klart att vi förbereder våra medarbetare på det genom en information, genom att berätta om syftet och varför vi gör det. Men
Vi har ju väldigt många samhällskritiska och viktiga roller. Inte minst om man tänker sig att vi trafikleder både järnvägar och vägar. Och det jobbet eller de tjänsterna måste ju utföras oavsett situation. Hur mycket har NATO-inträdet påverkat Trafikverket? Nej, men det är klart att det har fått en påverkan på hur vi arbetar och framför allt kanske i vilken takt vi gör de här arbetena. Det har bidragit till att det har blivit ett stort fokus på upprustning av vår infrastruktur. Och där har vi fått vara med från egentligen början, från det att Sverige blev en fullvärdig medlem i NATO, så har vi kunnat vara med. Och det påverkar också en hel del hur vi jobbar och hur vi rapporterar och hur vi tar del av information. Jag tänker att vårt vägnät och vårt tågnät är ju i blickfånget ständigt för skicket eller att det inte är tillräckligt utbyggt och så vidare. Ligger det Sverige i fatet skulle du säga nu när vi är medlemmar i NATO? Nej, jag tycker inte att det ligger Sverige i fatet. Vi har ett vägnät och en järnväg som är av god standard, men den behöver bli bättre. Men med arbetet kopplat till att kunna vara en fullvärdig medlem i NATO och kunna ta hand om eller kunna erbjuda ett värdlandsstöd som det innebär att kunna ta emot transporter på vår järnväg eller på våra vägar, så har det, skulle jag vilja säga, att det hjälper oss att lägga ännu mer fokus på det här arbetet och kanske till och med höja tempot. Så att men vi har mer att göra. Vi behöver rusta våra vägar och järnvägar, men med NATO-medlemskapet så tycker jag att det har till och med stärkt vårt fokus på de här frågorna. För NATO har ju då 7 grundkrav för nationell motståndskraft som det heter då. Och ett av dem är då ett robust transportsystem med fokus på militär logistik. Alltså att, om jag tolkar det rätt, att man ska kunna frakta både militära medel och allt vad det är på vägar, på vissa vägar och på tåg och så vidare. Anser du att Sverige idag uppfyller de kraven? Ja, men vi ska komma ihåg att det här vi måste kunna vara beredda att ta emot transporter eller fungera som ett transitland redan idag. Och då behöver vi använda det vi har. Sen måste vi se över vår infrastruktur, och där vi har brister behöver vi göra insatser för att förbättra dem. Men vi ska kunna klara det här redan idag, och det vill jag påstå att vi kan. Vi gör det i form av att vi deltar i övningar, vi gör det i form av att vi deltar i planering, vi gör det i form av att vi har ett nära samarbete med Försvarsmakten för att kunna vara så förberedda som möjligt, och även i rollen då som sektorsansvarig myndighet. Men så enligt dig då så klarar vi ett av de här NATOs 7 grundkrav redan idag då, vad det gäller transporter? Vi klarar det idag, men det kommer inte vara helt lätt för oss att kunna klara det. Det beror ju också alldeles på var någonstans kommer de här transporterna behöva ta sig fram. Men i alla fall för ett par år sedan så hade man en väldigt stor övning i norra Sverige där man transporterade transporter från man landsteg i Narvik och tog transporter vidare över Sverige och till Finland. Och det klarar vi. Men vi vet ju också att det kan handla om ännu större dimensioner eller dimensionerande transporter, och det behöver vi också vara beredda på. Därför så är väldigt stor del av vårt arbete, det går ut på att identifiera var någonstans kommer de här transporterna kunna ta sig fram och hur ser vår infrastruktur ut just längs de lederna. Sen kan jag tänka mig att man får öva i skarpt läge också, inte då kanske militärt, men jag menar, för inte så länge sedan så var det ju rätt hårt väglag i Norrland när ni fick prioritera. Kan man säga att det också blir ett test på vad man klarar och inte klarar?
Ja, men det är helt riktigt att vi hamnar i situationer där vi får öva vår förmåga egentligen hela tiden, varje vinter, även under sommartid. Och i höstas, det du refererar till, så var det ju efter väldigt mycket nederbörd i Västernorrland där vi hade 300 mil väg som påverkades och 42 vägar som klipptes av och 3 järnvägsdelar som faktiskt, där man inte kunde köra någon trafik. Och då hamnade vi för första gången i ett läge där vi var tvungna tillsammans med andra myndigheter, tillsammans med operatörer och transportköpare att göra en prioritering. Vilka transporter ska vi släppa fram? Och där behövde vi komma överens om vägledande principer som vi kommer att behöva återkomma till i en liknande situation. Och där är det ju liv och hälsa som måste gå först. Sen behöver vi hålla igång näringslivet och då måste råvaror och material kunna transporteras. Men det här var en ny situation som jag menar vi kommer att ha stor nytta av i den fortsatta planeringen. Regeringen har anslagit, jag tror det är 1200 miljarder eller något sånt där. Det är otroligt mycket pengar för att förbättra och bygga ut infrastrukturen i Sverige då, fram till 2037 tror jag det. Det stämmer. Kan man säga att en del av de här pengarna är öronmärkta eller går till att uppfylla ännu mer, alltså stärka NATOs grundkrav ännu mer vad det gäller transporter? Definitivt kan man säga det. I instruktionen till den här planen så fick vi tydliga instruktioner att vi skulle ta hänsyn till investeringar som bidrar till en till ett stärkt totalförsvar. Och jag skulle vilja säga att alla förbättringar på våra vägar och järnvägen bidrar till ett stärkt totalförsvar. Bara det att vi i den här planen kan planera för att jobba i kapp det eftersatta underhållet på vägsidan och dessutom utrusta vägsidan med en bärighetskraft på motsvarande BK4 är ett stort bidrag till att vi ska kunna ta emot NATO-transporter, att vi ska kunna ha en robust infrastruktur på våra vägar. Vad kul att du tittar på Railers Play. Blev väldigt glad för det. Och ett sätt för dig att hålla dig uppdaterad när nya avsnitt kommer, det är att prenumerera. Gå in och prenumerera här. Och kommentera gärna också. Och sprid intervjun till dina kompisar så blir vi ännu gladare. Förresten, visste du att vi också finns som podcast? Och då heter vi Nytänkarna. Kan vara bra att veta. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Du är ju van, eller ni på Trafikverket är väl vana att folk har ju väldigt mycket åsikter om vårt spårsystem och våra vägsystem. Ofta rätt mycket kritik riktas ju också mot det. Men tror du att, är det din uppfattning att svenska folket har förtroende för vårt väg- och infrastrukturnät? I grunden så tror jag att man har det. Vi planerar ju och vi använder infrastrukturen i vår vardag och jag tycker att det är ett bevis för att man har ett förtroende. På järnvägssidan så ser vi ju många fler vill resa på järnvägen, många fler vill transportera varor på järnvägen. Och det förstår jag eller uppfattar jag som ett förtroende. Sen handlar det hela tiden om att vi ska fortsätta och berätta om det vi gör, vad vi gör för förbättringar och med vad vi vill uppnå med de här förbättringarna som vi gör. Och man ska kunna ha ett ännu större förtroende. Jag ska kunna räkna med att komma fram med tid. Jag ska kunna räkna med att det finns en framkomlighet som tjänar mitt syfte eller min nytta. Och det behöver vi fortsätta att beskriva, det behöver vi fortsätta att berätta om alla de förbättringar som man gör i infrastruktur. Mm. Du, om jag ber dig ge något exempel på väldigt kritisk infrastruktur som bara måste fungera vid ett skarpt läge. Kan du ge några exempel på det? Jag tänker på vägsträckor eller tågsträckor. Ja, men alltså, det är klart att det finns... vi vet ju var någonstans i vårt system som vi har risk för flaskhalsar. Vi har en stambana som går både den södra stambanan på järnvägen men också den västra stambanan. Det är förbindelser både med Malmö och Göteborg. Den går idag i ett gemensamt stråk hela vägen ner till Katrineholm. Jag tror att den tjänar på att byggas ut och det är ju ett arbete som pågår i det projekt som vi leder som vi kallar för Ostlänken. Och när det
är på plats, då kommer vi ha 2 stambanor som inte är beroende av varandra, och det kommer vara en stor förbättring. Så stambanan, och det gäller tåg, men när det gäller vägnätet då, vad är kritiskt då? Ja, men vägnätet, där är vi inte lika känsliga. För vi har ett mycket mer finmaskigt vägnät. Vi har större möjlighet att göra omledningar. Men det är klart att det kommer finnas, framförallt i kopplingen till vårt medlemskap i NATO, så vet vi att vi har väst-östliga förbindelser som sträcker sig från Göteborg upp i landet. Vi har Trondheim till Sundsvall till exempel. Vi har Narvik till Luleå. Det finns förbindelser där vi behöver vara säkra på att vi har en god resiliens eller en god redundans i det tillfälle vi behöver ta emot stora transporter. Det pratas så mycket också om att Malmbanan borde stärkas och byggas ut. Ja, men det stämmer. Malmbanan är ju oerhört viktig, och Malmbanan fungerar bra idag. Vi gör stora upprustningar, och när vi har insatser som kräver förbättringar eller reparationer, så är vi väldigt fokuserade på att få det löst väldigt snabbt. Men det är klart att det kommer vara ett ännu större tryck på Malmbanan, och Malmbanan är enkelspårig. Men där försöker vi lösa eller höja kapaciteten genom mötesplatser och uppställningsplatser i större utsträckning. När du säger fungerar bra, det krävs ju inte jättemycket för att den ska stängas av. Som vi har sett exempel på ganska nyligen. Men det är helt riktigt. Är det en enkelspårsjärnväg så stängs den ju av när den går sönder, och då handlar det om att göra de här insatserna så snabbt vi bara kan. Och det är klart att Malmbanan ligger i en del av Sverige där vi under vintern ändå fortfarande har en väldigt karg vinter, och att återställa, som i det här fallet, 15 kilometer spår, och jag tror att vi bytte ut 28 000 slipers i den händelsen som jag tänker att du refererar till, mitt i den kallaste delen på året, så kräver det sina insatser. Du, förra året så lämnade ni över en rapport till regeringen där ni slår fast att statliga myndigheter behöver få tydligare uppdrag i totalförsvarsplaneringen, och att samarbetet med näringslivet behöver fortsätta och stärkas. Det låter som att ni ändå riktar en del kritik vad det gäller det här. Har ni fått gehör för det ni rapporterar om då? Ja, men det tycker jag att vi har. Ja. Det här arbetet har ju utvecklats väldigt snabbt, och det utvecklas också egentligen. Det är ett pågående arbete, men vi har betydligt en större tydlighet från regeringen, från våra uppdragsgivare i form av landsbygds- och infrastrukturdepartementet. Vi har ett etablerat och långtgående samarbete med näringslivet på transportsidan. Vi har ju infört något som vi kallar då för beredskapssektorn transporter, privat och offentlig samverkan, förkortar vi BTPOS. Där har vi en ansvarig både för land, luft och sjötransporter, och det har fungerat väldigt bra. Men där fortsätter vi det arbetet och det fokus. Ni har ju även ett samarbete med Försvarsmakten då, en så kallad ramöverenskommelse där ni har då liksom pinpointat olika områden. Hur ser det samarbetet kortfattat ut då med Försvarsmakten? Ja, men framförallt så är det ju ett formaliserat samarbete. Dels för att vi vill visa att vi träffar varandra, och vi träffas på hög nivå. Jag tillsammans med Försvarsmaktens generaldirektör träffas minst ett par gånger per år i de här mötena. Men vi har ju exempel på medarbetare eller ansvariga inom speciella områden som träffas regelbundet, kanske till och med varje vecka när det gäller infrastrukturfrågor. Men i de här mötena så säkerställer vi att vi löser ut frågor, att vi har en gemensam bild på de behov som vi ser framför oss, framförallt när det kommer till strategiska infrastruktursatsningar. Alltså det känns ju som att åren, egentligen sedan du tillträdde då, sen Rysslands invasionskrig av Ukraina, det har ju satt igång enormt mycket. Jag menar, idag är det ett jättefokus på upprustning igen, och det gäller ju inte bara vapen, utan det gäller ju även då, som vi pratar om nu då, våra tågspår och vägar och allting, och mycket, mycket annat för den delen också. Hinner vi med? Har vi fattat allvaret och hinner vi med? Ja, det är en bra fråga, för att vi behöver ju jobba samtidigt som vi ska vara förberedda på att det kan hända någonting
redan imorgon. Så att säga om vi hinner med eller inte, det är en svår bedömd fråga, men vi ska göra allt vi kan för att hela tiden förbättra vår förmåga, och det tycker jag att vi gör, och det gör vi på ett väldigt bra sätt, och vi har hittat formerna för att kunna göra det. Och vi får också goda förutsättningar för att göra det. Men det här är ett arbete som inte slutar här, det här kommer fortsätta. Jag tror att vi kommer få fortsätta med det här arbetet under en längre tid. Till sist då, du representerar ju Myndighetssverige. Vad skulle du vilja skicka med för tanke eller uppmaning till näringslivet, där bland annat vi på Railers ingår då, så att säga, och rollen när det gäller totalförsvaret? Vad vill du skicka med till näringslivet? Ja, men bra fråga, för att jag tycker att näringslivet, vi försöker föra vår dialog med näringslivet, och jag tycker att vi gör det på många sätt. Jag nämnde bland annat samarbetet vi har inom ramen för BT-POS, men vi gör det också i våra förberedelser och våran förmågehöjning, så ingår vi avtal med näringslivet för att kunna vara säkra på att vi kan vidta rätt åtgärder eller nödvändiga åtgärder. Men jag skulle också vilja skicka med till näringslivet att man hela tiden ställer sig frågan själv. Vad behöver vi för att klara en situation som vi nu målar upp? Om det bryter ut ett krig, eller om vi kommer i en större kris än vad vi har idag. Vad behöver ni göra, eller vad behöver näringslivet tänka på? Jag vet att en av våra ministrar svarade på samma sätt och sa egentligen, vad behöver ni göra för att kunna klara en kris? Och den frågan tycker jag är viktig att alla ställer sig. Det är inte någon annan som kommer lösa frågorna för oss, utan vi måste alla vara förberedda på att klara vårt eget uppdrag. Intressanta sista ord. Tack snälla för att vi fick komma hit idag, Robert och Majorana, och prata om en spännande fråga, totalförsvaret, som berör oss alla verkligen på alla sätt, får jag säga. Ja, men tack själv. Tack också för att ni tittade. Ni tittar på Railers Play, och Trafikverkets generaldirektör var fokus på den här intervjun. Fortsätt att titta på oss. Vi finns ju även som podd, och det heter vi Nytänkarna. Tack snälla.